ögat. Det var i ögat. Det var i ögat. .45 eller? Jag kan köpa 2.45 nästan. Jag kan inte jag. Du kan det. Nej. Nej, jag kan inte, men jag har 11 nu. Jag fick något nytt. Okej, jag köper granit. Jag fick mossy block. Och en trapdoor eller? Trapdoor. Jag fick scrap. Ratt. Ratt. Jag har fått ratt. 3 stycken. Vad är det där? Jag fick 2 segel. Kolla. Jag fann nej, det var shoppen. Okej. Okay. Det är shoppen. Okej. Okay. Okej, vad fan fick vi då? Här är det jag har. Jag fick okej, 10 konkret. Och fan vad du får grymma grejer. Du fick ju typ en motor eller vad fan okay, var det? Okej, men du vet ja, den sista grejen där, det är ju för fan en motor ju. Motor? Ja, den sista grejen i nästa. Den, det är ju en motor. Är det du, jag bygger en front här. Mm. I 3, tänker jag. Så att den är bred som tusan. Mm. Ja, och sen måste vi ha kil. Så. Är det kil då? Ja, jag tänkte sten är ju det bästa, eller? Ja, visst. Nej, sten är inte det bästa. Marble är det bästa och det är det sista blocket som är i den här listan. För den där listan går i ordning av vad som är det mest starka och vad som är det mest svaga helt enkelt. Längst upp är mest svagt och längst ner är mest starkt. Vilket är lite ironiskt att insidan av båten är det starkaste materialet vi har just nu och själva skulden är ett svagare material. Men vi hade ingen aning om detta så vi bara tänkte att sten var bättre. Det är en jävla kil här. Jag vet inte hur bra lera är eller vad fan är det andra. Nej, det här är slut på sten. Oh, okej, okay, det får bli en svamphuvud. Det börjar se ut som någonting annat. Vi måste stoppa det. Vänta, glas här. Det gjorde inte bättre där. Vill du ha en egen ratt förresten? Okej, okay, vadå? Har du 2 rattar? Ja, jag har 3 stycken. Ja, kolla. Tre, men lägg alla 3. Och sen har vi förarstolen. Det är så här förarstolen. Och det är där du får sitta. Exakt, och sen har vi, lägger vi flera stolar här bak. Jag vill sitta, ja, vi kan sätta där stolar, sitter jag. Vi kan sätta stolar så här bredvid. Också, så att, ja. Vänta. Jag hade bara den. Så, och så sätter du den andra stolen bredvid. Där då. Jag har någonting att sätta i mitten av den här längst fram. Vad är det? Flaggor, det var mängder av flaggor. Ja, jag har också mängder med flaggor. Kan vi inte sätta dem här bak då? Där. Ja, men har du en sån? Och nej, där, kolla. Om det är någonting vi inte ser nu så är det framåt. Men det där är skitbra. Jo, men en shield, kolla. Det är en jättebra shield. Det är bara ren dörr rakt i. Ja, och så kan vi ha kanonen längst fram. Kolla. Ja, och du får vara chaufför för det gick ju så jävla bra sist. Jag är styrman här, jag är smi på slutet ser du. Okej, okay, jag är helt blind. Kolla min vy. Jag kan inte se någonting fram. Du får zooma ut. Ja, men jag zoomar in. Du har så mycket dörrar och rattar. Vad är det som sitter? Kanonen sitter på toppen. Ja, exakt. Och klickar du på den så kan du skjuta med den. Det här spelet är ju skitbra. Nu kör jag. Ja, okej. Okay, nu kör vi. Testa klicka på kanonen nu. Sen får du ett sikte och då kan du skjuta. Ah. Nu kör vi, fan. Jag kan inte se ett piss. Jag får zooma ut som en helvete. Alltså det ser ju inte mycket bättre ut det här skeppet än vad det gjorde innan. Nej, det gjorde inte det faktiskt. Jag bara släng på. Det ser ut som 2 skidstavar högst upp som. Ja. Okej, okay, så du måste använda kanonen för att skjuta våran väg ut. Jaha. Det gjorde inte jag nu. Men vänta, okej. Okay. Åh, oh, jävla fan. Det är väg rakt igenom. Jag kan inte ens trycka på den. Jo, nu. Ja, den laddar om. Okej. Okay. Kör till vänster. Ska jag skjuta på någonting? Nej, inte än. Jag tror det är när pianotangenterna kommer så det börjar bli lite kaos. Lite kaosigt. Alltså, jag kan inte se saker som är precis där. Mm. Shit, det börjar dörrarna börjar lossna nu. Ja, men det är bra. Det är bra att ha dörren där. Ja, för varje gång en dörr åker av så öppnar sig en ny dörr. Exakt. Nu kommer nog piano. Du kanske kan öppna dörrarna. Så kan nu kommer pianotangenterna. Ja, fan alltså. Här, jag skjuter rakt fram här. Ja, skjut här. Skjut här, skjut här. Jag sköt ju. Fan. Den kanonen försvann innan. Ja, jag kunde kanonen skjuta. Gick sönder. Vi måste lägga den högt upp nästan. Ja. Okej, okay, nu är det Necrosbladen. De är livsfarliga. Okej. Okay. Båten börjar gå sönder. Gå sönder var mer och mer. Oh, holy moly. Det knivar i vattnet. Ja, jag vill fan kasta knivar i vattnet. Det är så konstig blandning. Ja. Alltså med Necrosblad och machetes.
Ja. Det är som det godaste goda till det ondaste onda. Ja, jag åker ju bästa vägen. Ja, du styr mycket bättre än vad jag skulle ut. Jag sitter inte ens på något bräde längre ju. Nej. Jag bara står här. Ja, vad fan, sätt dig ner för fan. Nu får du fan ge dig, så där kan du inte säga. Nu skulle vi ha behövt en kanon nu. Åh! Oh! Nej, jag flög av! Nej! Nej, okej, nu får vi glida resten. Oh, shit! Danne, vi har ju mer. Vi måste ta detta. Nej! Nej! Åh, oh, shit, jag glider bara. Vi kan ta det. Åh, oh, shit, de röda sprängs! Okej, vi kan inte ta det här. Jag bara skojar. Men det är bara gröna kvar. Okej, du kanske måste hoppa av snart. Kan vi simma in då? Du måste hoppa av snart. In! Bara in! In. Ja! Ja, vi kommer in! Men nej, här, du överlevde det. Jag dör här bland tandborstarna. Åh, Dalle, hoppa! Hej, jag är så nära tycker jag. Hoppa! Nej, nu kommer den här grejen. Varför är det den där? Det är ett nytt annat skepp. Så det där är hans skepp. Hans skepp glider jag också. Jag dör inte ens. Jag bara, kan ju springa på vattnet i evigheter. Ja. Oh. Han fan, din sits är kvar. Du behöver hoppa av egentligen. Det är det enda som är kvar. Ja, nej. Men vi klarar oss till nästa. Hur fuck jag? Hur kan jag leva än? Jag Åh, här är det helt tomt. Vi klarar en till. Åh, oh, nej. Åh, oh, shit. Saker sten. Kommer upp på marken. Åh, nej. Jo, men här kan jag stå. Jag blir inte skadad av det. Du, är det bra för mig? Hoppa över till hans. Vänta, nej, mina ben går av. Mina armar och ben går av. Jag bara springer fram, ja. Jag kör på framåt. Jag tror på fram. Jag försöker hoppa upp på hans. Du, det här är ju livsfarligt om vattnet. Alltså om det är en båt det handlar om. Ja, jo, nej, jag dog. Okej, jag dog. Jag fick mycket pengar som helst. Jag dog och fick 60 guld. Oh. Loot craze, Danne. Loot craze. Jag fick 71 har jag. Då kör vi. Åh, 9 konkret. Bye. 5 stycken 9 dirt. Konkret. Jävlar, det är bra för skuld. 1 mithril. Oh. 2 datastolar. 2 datastolar. En kanon. Jag fick en jävla balk. Du, jag fick kanoner och skit. Fick du? Vi har fler kanoner. Det är skitbra. Ja, det är skitbra. Här... Okej, okay, jag köper en till. Hä? Jag råd med en till. Ja. 9 konkret till. Lite dirt. Det här är ju skitbra, Marcus. En nu ska vi ta planka. Dem stormen. Ett till seger. En till sits. Okej, okay, nu jävlar. Okej, okay, okay, är det något vi inte behöver så är det flera stolar. Ja, exakt. Vi är 2 pers. Okej, okay, load. Okej, okay, load. Nu ska vi se om detta fungerar. Så om jag laddar min och du laddar din. Load. Hejsan. Yes. Ja, exakt. Då kommer mina delar fram. Och sen dina delar fram. Där också. Ja. Det är exakt den båten vi byggde. Ja. Skitbra. Okej, okay, vi gör så här. Vi behöver inte segel. De är skitstörande. Ja, vi tar bort dem. Vi tar bort dem. Och vi tar bort dina långa sån här grejer. Dörrarna, de kan vara kvar va? Dörrarna kan vara kvar. De är ändå... De var lite charmiga med. Ja, exakt. Okej. Men då ska vi se. Vi behöver mer shielding runt bakdelen. Jag har 9 konkret. När våran grej väl går sönder, ja, då kan vi inte styra den. Så då är men, liksom men, ska vi göra det här, om du kollar på min skärm? Ja, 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 fan. Jag tycker att vi sätter ett helt varv runt här. Ja, och sen 18 konkret. Ja. Vi här, kan vänta, köra runt hela. Får jag sätta min här först? Japp, japp. Ja, det där är marble. Så, jaha. Har du inga såna? Nej, men jag kan sätta konkret utanför. Så kan vi fylla på när vi väl har. När vi får sen. Ja. När jag får min nästa... När du får din nästa lön. Ja. Kommer inte vi skjuta sönder våra dörrar nu? Nej, det flyger över. Sätter de på pelarna? Ja, på pelarna. Så va? Exakt. Ja, ah, kolla! Sådär, så att vi Save inte va? Kan... Save va? Ja, vänta, vi har inte byggt klart ännu. Jag har en sits kvar. Jag har nog byggt vänta, klart. Jag lägger en sits i mitten där. Det är mitten av hela båten har vi en sits, det är bra. Mm. Jag har de här blocken så jag vet inte fan vad de jag är bra för. Jag har noll på allting just nu. Vilken kolla jävla på båt det här är. Jag tror vi sätter de här fram någonstans. Kolla på de här jävla balkblocken. Vänta, jag sätter en i sidan här. Mm. Ser du det? Det är en balk. Ah. Så jag sätter en på alla sidan. Så jag har 3 stycken. Så jag kan sätta en i mitten. Det där är bra skydd sen. Vi behöver ju en bra skydd. Alltså en bra sköld. Exakt. Ska vi ta äventyr? Japp, yep, det ska jajamän. Vi. Jajamän. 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 Okay. Då gör vi det. Clear the borders. Nu kör vi. Okej, okay, fy fan. Nej, den gick av den där igen. Ja, den kunde inte sitta på motorn. Nej, okej. Ja, det är skitsamma. Den hänger med fortfarande lite grann. Jag har en stor båt nu. Även om vi dör så kan vi ändå. Okej, okay, vad börjar på kanonerna nu? Du har... Jag är in charge of you. Jag laddar en kanon här då, direkt. Ja, exakt. Håll en kanon laddad här. Jag var beredd på att ladda den. De sitter högt nu. De exakt. Borde egentligen sitta på våra pelare. Då kommer de aldrig åka ner. Vi kunde inte sätta någonting på pelarna utan att tigga. Så det fäster inte på pelarna.
Men på här är en sån i vägen. Och här har vi skjuta det där. Oop, ja, direkt så kommer det. Fan, alltså, man kan inte se det innan. Jag försökte skjuta, men den är klar. Ja. Ja. Exakt, det går inte att se vad som kommer härnäst. Nej, så att jag måste liksom bara köra rakt. Borde jag bara skjuta rakt in i mörkret nu nästan? Ja, kanske. Ja, vi kör nu. Nej. Ja, det var ingenting där. Just när du, när du väl var beredd var det ingenting där. Kör högre. Och så... Ja, vänster emellan. Vänster, va? Nu vänster, va? Ja, exakt. Jag måste emellan så här. Så där. Nu kommer väl typ... Ja, piano. Va? Va? Bowling, det är nytt. Vad är det nytt? Akta klot på sidan. Oh, nej, vad fan? Kan jag skjuta klot? Nej. Nej. Vad fan är det här för jävla skit? Så här kan de inte göra. Kan vi inte ändra det mitt i, eller? Det finns en grej på bowlingkäglorna. Ska man skjuta dem? Det var en kista där. Jaha. Och nekros. Om du hittar en sån kista, skjut på den nästa gång. Och akta knivar. Vad fan? Hur ska man skjuta? Här är helt kört. Fan. Okej. Fan, jag försöker ladda kanonen, men det går fan med inte. Okej. Okay. Vi har bara en kanon kvar nu. Ja, det har vi. Jag ska ladda den så fort den. Nu är det tänd. Nu är det pizza slices här. Pizza slices. Va? Och jävla... Nej, bara kanon. Vad? Så kan de ju fan inte göra. Vi lasrade. Okej, okej, in nu. Bort från pizzat. Ja, bort från pizzat. Vad fan är det där? Jag kan inte se någonting. Vad är det som händer? Funkar kanonen att skjuta på? Ja. Åh, kanonen finns där framme. Den glider ja, med. Ja, jag sköt en stenvis med den. Hänger den med. Alltså, våran båt lever ju ganska länge nu dock. Ja, vi kan fortfarande köra. Okej, höger, höger, höger. Jag kan inte svänga om jag inte kör. För fan vad dåligt. Okej, vart är vi nu då? Ja, vi är vid de här klossarna. Nu är kanonen borta dock. Här kan vi inte göra någonting. Det är bara att köra. Vi får bara försöka göra det så gott vi kan liksom. Så, och så vänster, ja men det är snyggt. Höger tror jag, riktigt bra höger. Ja. Och vänster. Och en skarp vänster. Och en stark, skarp höger. Och sen, nu bara köra. Ja, bara köra igenom här. Okej. Och den här igen. Alltså, vi... Åh, fan, va? Blixt och skit. Kolla nu på vår båt. Att det är mycket mindre framåt än bakåt. Vi måste prioritera. Nej, jag sitter där borta. Okej, okay. Vi kan inte då köra längre. Du kan inte styra längre. Nej. Då är det bara sväva. Ska vi sätta oss kanske på de bakre stolarna? Fundera på det. Ja, fast vänta. Fan, vi ska det ens. Jag sätter mig här. För att jag okay, du sitter bra. Exakt, du sitter skitbra. Du behöver inte flytta. Okej, okay, vi har kommit långt nu. Åh, jävlar. Det här kommer sänkas ner nu. Kommer det sänka ner? Ja. Åh, de åker ner desto mer man åker på dem. Jävla cool. Vad snyggt. Och det här är inte bra för mig. Akta nu, Marcus. Nej, det här är inte bra. Shit, hoppa. Nej, jag dog. Nej. Fast du. Okej, okay, Danne, du måste klara dig. Jag kan inte styra. Du är mellan... Va? Fastna? Nej, okej. Okay. Jävla, håll dig så länge du kan. Åh, den sitsen i mitten är fan briljant. Åh, alltså. Fan. Åh, nej, du automatiskt kom på den andra sidan. Okej, okay, du är ändå kör. Hur mycket pengar fick du? 68 guld. 94 har jag. Ja. Nu kan du köpa 2 loot crates. Åh, fan vad snyggt, nu gör vi det. Vi kanske borde börja samla upp de bättre loot crates snart till mig. Ja. Men vi gör det nästa år, vi köper nu. Ska vi köpa nu verkligen? Ja, vi köper men nu. Kolla, nästa kostar 135. Ja, och så ett game till så har vi den. Ja, det fanns sant. Ska vi inte bara ta den då? Ska vi åka ut med samma båt? Ja, vi laddar upp den och så, ja! Och så gör vi en ja, ny crate. Ja, okej, gör det då för fan. Då gör vi det. Okej, okay. Ladda samma båt igen. Det ser ut att bli tight här framme, så vi kanske behöver en kanon på en sten där borta. Du ser vilken det är i riktningen, va? Ja. Den precis framför oss här. Den, ja. Ja. Skitbra. Tar vi nästa kanon. Oh, jag kunde se det där. Oh, snyggt. Oh. Och så... Ja, du tog det. Nej, ofta jag slog till där. Det var ju inte ens hit. Håll vänster nu, ordentligt bara. Okej. Okay. Oh, jävla det dyker upp stenar mitt i. Fan, alltså det här. Det var det som hände nu. Igen. Samma bana. Ja, jag... Jaha, fan. Den här vägen. Sitter om du vill att jag ska skjuta. Jag tror vi är klar oss. Just nu ser jag en väg. Se om vi kommer in här. Bobbling igen. Okej, det här går inte att skjuta. Det här går inte att skjuta. Nej, exakt. Och det kommer komma bobblingklot bara mitt i hela skiten. Scheisse. Jävlar vad mycket bobblingklot. Åh. Men fan, allting är borta nu. Vad fan? Okej, jag vi bara... Vi är helt lost. Vi är helt borta nu. Där är kistan. Om vi hade kunnat skjuta på den kistan där uppe på käglarna. Skjut på den. Klarar det.
Nej, prova en till. Nej. Nej, fan. Oh, kanonen är borta. Det var därför. Ja. De borde sitta längre i mitten. Ja, mycket längre. Mycket längre i mitten. De försvinner ju för fan instan. Inte för att de är så jävla bra. För det är de inte. Nej, nej, men vi måste ha något sådana till. De kan ju vara... Oh, okej. Okay. Pengar. Ja, oh, men jag vet inte fan om de här pengarna är bra faktiskt. Nej, sagt, de dör av våra skepp. Och här om vi stannar någonting, då kommer vi förstöra. Okej. Okay. Så vi får inte stanna. Vi blir attackerade. Sagt, vi får bara inte stanna här. Ja, okej, okay, vänta. Du, jag har ingen... Hej, så. Jag förlorade min båt, eller min stol. Ja. Oh. Vi kommer däremot ha råd att köpa en ultra epic lootbox efter det här. Jag vet inte om jag kommer ha det, men jag, du kommer i alla fall, garanterat. Jag har 74. Du kommer nog också det. Ja, nu kommer vi till den här. Den här är jobbig. Den här du jobbig har bara fått typ 40 mer, vet du va? Nej, 35 var det väl? 135, eller? Ja, okej okay då. Då 60. Behöver jag 60 mer. Vilket vi fick förra gången, så, men... Vi tar den här. Så här långt kommer vi inte för. Ja, det beror på hur... Tornado skit, så här långt har vi inte kommit. Jo, tornado har vi sett. Har vi? Ja. Fan, vad tar den här? Okej, okay, vi måste... Snyggt, snyggt. Vi har ganska mycket båt kvar för att vara så här långt. Ja, exakt. Så jag tror vi kom. Långt. Okej, okay, rakt in där nu. Exakt, nu kör vi bara rakt in. Rätt in. Vi har fortfarande styret kvar. Det är det som nej, nu är vi här. Åh, jag hatar den här. Ja, vi måste åt andra hållet. Ja. Åh, fy fan. Åh, fy den fan, där tog hela båten. Sög hela båten. Nej! Nej, vad bra! Vad fan? Jag råkade trycka på enter. Jag kände hur min tumme bara... Slank ner på enter, ja, eller på escape. Det här kommer vara en space. Vänta, ja exakt, jag kommer få stå på den här. Okej, okay. Men du, jag har 162. Okej, okay. Då är det garanterat. Ja, det är garanterat. Men den här är svår, för den äter hela båten. Ja, du dör ju nu. Ja, exakt. Men hur mycket kommer du få då? 145 kanske? Vi får se. 68. Ja, jag fick tillräckligt också. Okej, okay. Två stycken master loot crates. Okej, okay. Okay, vi får vänta på varandra då. Du beställer först. Jag kör nu. Ja. 135 kostar den. Japp. Bye. Bye. Vad får du? 24 stenblock! Den är värd att vänta på. Den är värd oh att vänta på. Oh my lord, kolla där. 9 stycken sådana. 4 stycken scrap. Vad kommer det mer? Trä. Ett träblock. Ett träblock. Fast det har vi nog av ändå. Ja, exakt. Två järnpelare. En guldstol! Oh, två träpelare. Då kan vi se att en knapp. Och vad är det där? Och det är en ultramotor. Nej, inte kanon. Nej, jag tror det är motor för den andra snubben hade en sån där bak. Okej, okay, visa nu. Okej, okay, nu kör jag här. Okej. Okay. Loot crate, bye. Oh, jävla chainmail järn typ 23. Ja, 23 så 5 stycken såna här. Och 4 stycken sådana här rötna. Åh, jävlar. 2 glasblock, de får vi inte många av, så det är bra. Nej, 2 trapdoors som jag har den. Ett fönster. 2 för 3 fönster. 2 för 3. Åh, vi har en till kanon. Åh, det där är en konstig vägg. Åh, en till sån. Okej. Okay. Vi bygger om hela skiten. Nu ska vi bygga båt. Vi bygger om hela skiten. Så det här är själva... plankan. Det här är bryggan. Det är där ja, vi sitter. Exakt. Det är där vi ska sitta. Det är där du och jag sitter. Vad är det? Jag har den här järngrejen också. Jag vet fan vad det är, men den här. Det är ju så här järn i dörrar, du vet. Ser du den? Den fick inte jag. Nej, exakt. Den har bara jag. Så jag tar och lägger ut sånt här. Så mycket jag kan. Så jag lägger varsin sida så att det jämnar ut. Jag kan köra runt hela aftonen. Det här. Sätt in bredvid min då. Ja, okej. Okay, jag vet inte vad det här är för någonting, men... Får en plats på det? Det får han. Där. Nej, men då sitter det fast! Sitter det ens på? Du satte den för långt ifrån. Gjorde jag? Du får hålla musen på den. Och sätta ut den. Okej, okay, nu har vi sten som bara den. Det ja, borde vi nyttja. Ja, fönster och skit också. Hoppa lång ben. Åh, jävla skit alltså. Den ska dö. Ska vi ta ett break, eller? Nej, fan. Marcus ska döda, han hoppar långben. Oh! Där är den. Men det är bara att ta dem med handen. Aj. Slog jag dig? Slog mig. Okej, vänta. Nej, fan. Ah! Oh! Det var i ögat. Det var i ögat. Åh, fy fan. Kan man säga att de är äckliga? Okej. Nu jävlar, nu ska jag också vara med i striden här. Åh, oh, den var i mitt. Jag kände hur den kröp
irisen. Jag vill inte skratta med öppen mun, för då kommer den sugas in i munnen. Vad fan är det nu då? Den är här bakom någonstans. Vi borde göra så att vi släcker överallt förutom där. Ja, det går inte. Det är ju det vi har gjort. Ja, dataskärmarna är ju tända utav bara tusan. Okej. Kul, det kommer inte att låta inspelning. Ja, det kommer att låta skit. Det var det där inte. Alltså, jag svär. Jag sätter fan hur mycket som helst på det. Att jag kände att den kröp i ögat. Är den där? Men är det där bak någonstans? Fan. Om den inte flyger runt någonstans. Ja. Nej, okej, okay, vi har tagit hand om problemet, tror vi. Ja, vi vet inte, men vi är inte helt säkra. Och vi det ligger en harkrank i köket just nu. Som vi tror kommer från rummet. Vi hoppas att den har varit i Dannes ögon. Ja, vi hoppas det. Det här vet ju, det här kan inte vi veta såklart, utan det enda sättet att ta reda på det är ju att anlita någon läkare som kan DNA-testa den här harkranken. Mm.